Scared and your whole body's shaking. Go in there and you just fucking do it. Just do it, whatever it is. And then boom, it's gone. Fear is gone. We'll be right back.
Bra. Nu får vi byta upp. Nu har jag en lång järn. Ja, men det är ingen öppning för att komma från.
mamma. Thank you.
går den ner på
Den ska du ner på en. Den hamnar på en sida. Är det fint? Sigh.
Vart kan man bli lurad? Då är det tre. Vi
Whew.